Pretty nationalistic job, next level. That's the name of which right now. Han har nästan relax vid Thomasgade, sån. Det var en amerikaner som heter Richard Willis som skrev det här, som var under 1830. Han var amerikaner, men han ledde sig till Tysklands att bygga sig. Det var ganska snyggt. Richard Willis, och det så är det vid Felix Mendelssohn, där jag det snyggt. Vi förhandlar fram med en också välkänd om Jolla-läge. Här gjorde musical Meet in St. Louis. Han var skriven i 1903 började. Och texten till sajten han avspeglade sin dryna och skrev det var kuxflyg. Så samtidigt hade jag här sin dämpare. Så har vi kommit till personkonstruktionen så har vi Frank Sinatra i Vallmöten. Så han har inte hållskap om han ska inte omskriva några regler till att vara ett sånt mer gästskickare. För det var ju det bättre då och inte rätt. Alltså han har kallat han i hemma hos de krutchen och så. Och där gör det och samtidigt har han så ett onanliga. Det är have yourself a Merry Christmas.
Vi har ventet til bygget, så ser jo nok magen her på hva. Vi får spille sanger som jo av blomskål, svenskål, og enskål, og latinsjål. Det de vanligste. Vi får nå til en sang som heter Førskål, men hjertet til å drive. Årene jo opprinnelig dansk, leie opprinnelig svensk, spesielt når det utdannet vi spiller. Det er svensk lær, nye skriver fisk i Arnsson-metall nå, så det er noen eldre enn det. Det er vel vest eller Göteborg. Og ofte vil det sunge vi landet av Erlendsen, han skal komme sånn, det er ikke noe godt som ikke. Men det er hjertet til at jeg vil utsette til Råd og Rydland, han var det.
vi kan att hålla fram, då kommer man till som latinska texten. Det är Caesar från klassiska romerska det. Men är det för någon som har mest känner som han har grupperat samman med som franska romerska. Det skriver alltså personer, alltså två vers är like. Det är Latinus i Benelux. Det är kanske vi gör så. Enkelt. sånt som sagt, man tänker sig att det är väldigt det har varit under det skriva till orgel och tenor och alla sen.
akkurat i Norrbotten. Vi får ha gang vi øren og jodda med pålegget. Nu er det tvær spirituals. Han fyrre Nobody Knows the Strongest. Jeg vet ikke det, jeg ble nyskrivet i 1826. Helst har jeg livet en vel varm her. Soldaten på USA, til 30 år. Og det en riktning om fontanei og elendighet og ta svårna som det alltid kan være, det skal være bedre. Nobody knows the trouble. Setnet av spiritualsaken er The Deep River. Han ble nyskrevet av noen setnet her, altså for seg og fjers, resten her omkring solstaten her. Han finner Nobody Knows, han hadde vært nyskrevet av i South Carolina, og stedet han var USA og ikke. Deep River, det mener som det vi Jordan og mann, det fikk så mye til bygdene, trallene. Og her heter det navnet om dobbelt av tydningen at her kom det mengden tørstrommet av her platsen her i Jordan og her var vi nei og elendighet i soldaten. Det Deep River.
Att det är äkta verkligen de här skriver under identitetsstund. Vi kommer nu till det som vi kanske kallar för en hålllägga liv i session. Vi snackar ständigt om. Så vi får att spela en fals. Så vet jag inte. Det är en estnisk valser. Jag hade att någon konstnär det ska spelas på världskonhått. Det är snövals. Om du hör någon som är hade att han gjorde en ska heta Worldwide Christmas Message. Det är torsk i orden, du syns jag först och tyst. Här är det väldigt om kamera och skejtrar och så. Det är snövals. Jag var inte i för att de här restaurangerna i Hammarkirchen. Nu är vi kommit till Mental. Och det är en hållande session som kommer att kunna den här. En av mina indisk jolasambol är det till. Först jola det är ganska navnet, men det är juleträ galopp Charles Ludwig.
Ja, er skriver til sånn oppskrift som champagne-galoppen. Stopp der først i Tallneger. Den etterspekler som der karrieren til Charles Lubby. Han var resident toneskap i Tivoli. Vi var hatt en takk for kvart. Veldig lenge kommet til en stor kamping på kvart, men egentlig oppastest. Og til noen nekvar som har stått her stått ved ikke til tingkvart, men det er eisen. Nekvar kamping som må tingkvart, så står det takk for det. Vi først det har vi Jolensved galopp. Skulle du gå og så til som mere? Ja. Vi får se jeg ud til galop. Ja. Vi går ind og har så kan man lande noget rundt om her. Se det så. Det er godt at komme. Igen, dags. Ja.